Tolkningen. Då han är sprungit i x minuter beskrivs sträckan i meter med formen y är lika med 200x. Den formeln kan skrivas som f av x är lika med 200x. Vilket värde har f av 2? Vilket x-värde ger f av x är lika med 2000? Och c, tolka svaren i a och b med ord. Men jag ska berätta bara. Jag ska inte skriva någonting. Ni får höra bara. Okej. Då tittar vi på funktionen och sätter vi in x-värde i a. Så här. A. F av x är lika med 200x. Så f av 2, det måste vara 200 multiplicerar med 2. Så har vi 400. Det ska vara i meter istället. Vad säger det? Efter 2 minuter så Anna har sprungit 400 meter. Sen har vi B. Så F av X är lika med 200X. Så det skulle vara 2000. F av X är lika med 2000. Så det betyder att den här är lika med 2000. Så skriver jag det. 2000 är lika med 200X. Jag vill ha bara x, så jag dividerar båda med 200, så att det blir av med 200, 200. Så den här blir 1, så har jag 1x, tar jag bort 2, 2, så ska vara 10. Och det handlar om när det är x, så handlar det om minuter, så jag skriver i minuter där. Vad säger den? Det krävs 10 minuter, så att Anna hinner med 2000 meter. Så jag repeterar i A. Så efter 2 minuter så Anna har sprungit 400 meter. Och i B, det behöver Anna 10 minuter för att kunna springa 2000 meter.